Så där. Då ska jag utveckla och skriva på gemensamt bråksträck. Jag tar och jobbar lite grann med parentesen först. här. Jag förlänger, med, eller jag förlänger andra med x. Jag multiplicerar med x och delar med x så att jag får samma nämnare. Så det här blir då 1 genom x minus x i kvadrat genom x i kvadrat. Så det här då, det är detsamma som 1 minus x i kvadrat delat med x i kvadrat. Och nu kan vi utveckla det här. Så jag tar och gör så här. 1 minus x kvadrat. Så där, Täljaren upphöjt till 2 delat med nämnaren upphöjt till 2. Sådär. Och så sen så tar vi och tittar på vad det här blir. 1 i kvadrat det är 1. 2 gånger 1 gånger minus x i kvadrat det blir minus 2x kvadrat. Och så sen minus x i kvadrat i kvadrat det blir plus x upphöjt till 4 genom x upphöjt till 2. Och då brukar jag vilja skriva om det här. Så jag skriver det som x upphöjt till 4 minus 2. x upphöjt till 2 plus 1 delat med x i kvadrat. Sådär.